Hej och välkomna allihopa till vårt samtal om psykisk ohälsa och med fokus på hur vi kan bryta dessa trender. Jag heter Margareta Valentén och är innovationsledare på Innovation Skåne och Health Tech Nordics Community. Och med mig här idag har jag Emmy Bertolsson som är projektledare på BUP-projektet och innovationsledare på Innovation Skåne. Här är också Rebecca Hansen som är ungdomssamordnare från Höganäs kommun. Maria Ståhl Brolén är kurator på BUP och arbetar i första linjen i Ystad. Och Odd-Arild Lene som är innovationsrådgivare på Norway Health Tech i Oslo i Norge. Och ni fyra tillsammans ska hjälpa till att belysa problemet, men också visa på möjligheter framåt om hur vi kan verkligen arbeta med att bryta den här trenden. Men jag tänkte att vi börjar med dig, Emmy. Kan du berätta och förklara lite grann kring problemet med psykisk ohälsa hos unga och unga barn och unga vuxna idag? Ja, men det är ju det faktumet att psykisk ohälsa ökar i samhället. Att vi ser att generellt så ökar sjukskrivningar kring psykisk ohälsa. Antidepressiva läkemedel skrivs ut i större utsträckning. Och att trycket på hälso- och sjukvården är stort. Inom BUP, alltså barn- och ungdomspsykiatrin, så upplever man ett ökat tryck av antalet ungdomar och föräldrar som söker hjälp. Inom skolan och andra aktörer som arbetar mer främjande och förebyggande och träffar dessa unga på en daglig basis vittnar de också om att det är fler unga som idag mår dåligt. Och känslan av att inte riktigt räcka till är väldigt stor. Samtidigt så pågår det en debatt bland annat då inom BUP kring på just den här förebyggande nivån kring frågan vad är psykisk ohälsa? Att det som man då förr klassades mer som livets allmänna motgångar och utmaningar tolkar ibland dagens unga som psykisk ohälsa. Här ser vi att digitala verktyg skulle kunna bidra till den här som empowerment, alltså på en tidig nivå kunna stärka de här individerna, stödja dem och hjälpa dem att agera och förstå sitt mående i ett tidigt skede. Och då menar vi de individer som bara visar på riskfaktorer och inte sjukdomsfaktorer. Digitala verktyg skulle också kunna vara mer tillgängliga för de här individerna och anpassat utifrån individen i ett tidigt skede så att inte man på lång sikt utvecklar psykisk ohälsa och behöver behandling. Så att fånga det tidigt kan vara en väg att nå igenom just detta med att bryta trenden. Kan ni berätta mer om just det med fokus på hur bryter vi? Hur arbetar ni med att liksom komma till rätta med den här problematiken? Maria? Men vi tänker ju på det här att inte vänta tills vi har sjuka patienter som är i behov av vård och behandling. Utan mer, alltså hitta innan och jobba mer förebyggande. Och hur gör vi det då? Ja, men genom samverkan. Ensam är inte stark, utan samverkan är så viktigt. Framförallt vi som jobbar med barn och ungdomar med psykisk ohälsa. Att vi liksom hjälps åt på olika sätt och att det är ett tidigt gemensamt uppdrag. Det är ju det förebyggande som är den röda tråden. Att vi arbetar mer digitalt. Det här är ju liksom en generation som är digitalt infödda. Som söker information på ett helt annat sätt än vad vi är vana vid. Och det främjar ju då också att vi når ut till en mycket större skara. Och som sagt också att man anpassar det här efter målgruppen. Vi pratar mycket i vårt digitala utvecklingsteam kring det här med språket. Så, ja. Spännande, Rebecca.
Ja, jag tänker att det är viktigt att vi inte stänger ute dem som det faktiskt gäller. Barn och ungdomar som har de här utmaningarna och som inte mår bra. Tvärtom så vill vi ju arbeta tillsammans med dem i ett användardrivet arbetssätt för att ta fram de lösningar och de effekter som vi faktiskt vill åt. Emmy? Ja, i projektet som vi på Innovation Skåne och Region Skåne driver tillsammans, som kallas för BUP Digital Utvecklingsteamet, där bland annat Maria här är med och Rebecka som samverkanspartner från en av flera kommuner som vi har med oss. Där arbetar vi tillsammans med ungdomar genom kreativa workshops idag. Vi undersöker vad är deras behov, hur ser deras digitala beteenden ut och var befinner de sig? Just för att kunna förstå det här, för att i ett senare skede nu samutveckla tillsammans med ungdomarna ett verktyg som är helt och hållet anpassat för dem helt enkelt. Men kan ni berätta lite mer om just samverkan er tre emellan och hur ni arbetar med att detta med den psykiska ohälsan och hur vi bryter trenden? Ja, alltså först och främst är det viktigt att man är i en organisation som faktiskt riggar för att vi har en samverkan. Att det är okej med samverkan. Där börjar det. Det har vi. Det är också som har gjort att det här är så, har gått så bra för oss tycker jag. Och i och med att vi liksom jobbar med en verksam metod och har hela tiden barnkonventionen som ett verktyg, så får vi också målgruppen i fokus. Så. Och att vi har en samsyn, även liksom Rebecka som kommer från kommun, skola är med i det. Att vi samverkar det också. Det säkerställer verkligen att de blir lyssnade på, barn och ungdomar. Att det inte blir att vi vuxna tänker vad de behöver. Det är vi har ju vårt älskade uttryck att vi inte vuxen gissar. Barn är de som faktiskt är experter på att vara barn, inte vi. Och de lever också i en helt annan tid än vad vi har gjort. Så. Att barn är delaktiga i frågor som rör dem är ju en liksom, av grundprinciperna i barnkonventionen. Jag vill påstå att vi verkligen jobbar på det sättet. Och i och med att vi samverkar med aktörer som finns runt barn och unga, Rebecka tänker jag, tillsammans med barn och unga kring frågor som rör dem, så blir det faktiskt nyckeln till att det är deras behov som tillgodoses, deras röster som blir hörda. Att det inte bygger på hypoteser från vuxna kring vad barn och unga behöver. Att det blir liksom de ungas perspektiv. Några fler synpunkter? Just barnperspektivet har ju varit i fokus i det här arbetet. Dels genom den agila utvecklingsprocessen så har ju de medverkande ungdomarna fått se resultat från gång till gång. Vid träff nummer ett så gav de synpunkter och presenterade behov. Och vid träff nummer två så fick de se en prototyp där digitala utvecklingsteamet hade anpassat och ändrat utifrån deras synpunkter. Så ungdomarna känner ju verkligen att teamet lyssnar på dem och att deras input spelar roll. Och det kan ju låta självklart, men målgruppen eller användaren som är med och kommer med synpunkter och presenterar behov är ju ofta den som har den lite svagare rösten eller har en svagare ställning i relation till den som beställer, skapar eller utvecklar. Och därför är det viktigt att försöka utjämna den här maktbalansen så gott det går om vi vill jobba framgångsrikt med delaktighet och användarinvolvering. Det som barnkonventionens artikel 12 också handlar om. Är barnkonventionen viktig för er i Norge också i ert arbete med den här frågeställningen? Den är ju ett fundament för allt arbete mot barn i alla västliga länder i vart fall. Så att det är den definitivt. Men jag tror det är viktigt att se på dessa samverkansprocesserna som dere snackar om. Och också ge rum för kreativitet och innovation från de som jobbar med barn och unga i tjänsten.
Vi hade ett tillfälle här i Oslo för 6 år sedan, hvor vi har en helsesøster som jobber i skolen med barn og unge, og som føler at hun ikke strekker til, fordi at hun ikke klarer å hjelpe mange nok. Og hun skulle gjerne ha duplisert seg 3 og 4 ganger, og selvfølgelig ta hvert barn på alvor med deres problemer, men så ser hun også at det er veldig mange av de samme problemene som de kommer til henne med. Og så åpner hun bare en Snapchat-konto, i 2016 som kalles Helsesista, og som blir en utrolig suksess. Og i dag har hun da etablert en Snapchat-tjeneste hvor hun henvender seg til barn og ungdom, hvor hun i dag har over 200 000 abonnenter. Altså, så i stedet for å hjelpe 5 eller 10 i uka, så har hun nå kontinuerlig dialog med 200 000 barn og unge som er opptatt av de samme problemene. Og denne tjenesten tror jeg ikke hadde blitt designet i et top-down-forløp. Så hvordan tør vi å åpne opp for innovasjon, spesielt fra de som jobber i tjenesten, har veldig mange gode ideer, og hvordan gir vi rom for hele tiden å få disse ideene ut i, og tørre å teste de ut, uten at de metodisk er 100% vanntette. Er en av de største utfordringene, jeg synes, i å utvikle nye tjenester. For alle disse top-down-prosessene handler jo først og fremst om å utvikle et metodeverk, altså nye behandlingsmetoder sammen med det digitale, og det må bevises selvfølgelig. Men jeg synes altså, hvordan får vi til både en top-down og en bottom-up-prosess, hvor vi kan få frem nye verktøy som treffer barn og unge, i de kanalene hvor de faktisk føler seg hjemme. Takk og Daril, det er jättespännande å høre det ni gjør i Norge på initiativ. Finns det några motsvarande initiativ i Sverige som har fått spridning, eller är det det ni håller på att arbeta fram i BUP-projektet? Inte via Snapchat på det viset, men däremot så finns ju, i varje fall i Region Skåne, finns det som kallas för en väg in inom BUP Skåne. Där du som förälder, ungdom kan ringa och få råd och stöd innan du blir patient. Men det är också, kan man säga, ett vägskäl för att bli patient och triageras vidare till första linjen eller till BUP-specialistvård. Men jag tror att siffran är ungefär 70% som redan där och då får råd och stöd. Och då tänker jag att det är verkligen förebyggande arbete. Och vården är ju överbelastad, och att vända perspektivet och kanske börja arbeta då lite mer förebyggande och innan man kanske har blivit sjuk, och lära individen att hitta liksom kraften i sig själv, tycker jag låter otroligt spännande. Jag hör er säga väldigt mycket kring detta med det digitala. Att gå ifrån fysiska möten till digitala möten. Är det det som är vägen framåt för att bryta trenden? Om vi ska avsluta vårt samtal här, liksom, vad har vi för medskick? Jag skulle vilja återigen trycka på det här att arbeta på de främjande och förebyggande nivåerna också. Att man inte bara kan vänta in de unga tills de är så pass sjuka att de behöver bli patienter och få vård. För att bryta trenden måste vi fånga upp dem tidigare så att de inte blir sjuka från första början. Och där ser vi just det här att digitala verktyg kan vara ett av många bra sätt att göra detta på. Jag vill också säga det här, det ligger ju mig varmt om hjärtat och mina samarbetare också, det vet jag. Det här med att vi slutar gissa och att vi går dit mottagarna är. Jag vill verkligen liksom slå ett slag för det. Och jag tror att digitalt är vägen att gå som ett komplement till när man väl är patient. Precis, och att man i utvecklingen av de här digitala erbjudandena, precis som du är inne på Maria, verkligen går dit mottagarna är, tar hjälp av dem och samverkar mer på deras premisser. Och det gäller all användarinvolvering, tänker jag.
Vi har ju forskning i Norden som visar att digitala hjälpmedel faktiskt fungerar inom gitte rammer, så att man kan inte lösa alla vanskliga situationer med det digitala. Men vi har ju sett sådana självhjälps eller vägledet självhjälp som vi har någon lösningar på i Norge, hvor patienterna faktiskt är mer förnöjd med den digitala lösningen än att möta terapeuten inom gitte områden. Och terapeuterna får hjulpet 3-4-5 gånger så många patienter som de ville ha haft möjligheter till i ett fysiskt möte. Så att gör vi det på riktig måte i de riktiga trygga settingarna, så upplever patienten det bättre och hälsotjänsten kan faktiskt utnyttja sina resurser på en bättre måte. Och i löp av pandemin så har ju en del av dessa ställrapporteringslösningarna exploderat, för hälsotjänsten har varit förhindrat från att kunna möta patienterna. Så att så plötsligt har alla kommuner och alla hälsoregioner implementerat ställrapporteringslösningar till patienterna sina, så att, och nu har de en mycket bättre förståelse av patientens situation inom väldigt många områden, inte bara på psykisk ohälsa men också på kardiovaskulär, på KOL som det kallar det, och andra områden där man kan följa upp på en mycket bättre måte. Så visst man gör det på riktig måte, så kan man också få frigjort händer till de vanskliga situationerna. Och det går lite in mot det som Emmy tar inledningsvis också, vad slags typ av case är det vi faktiskt hanterar, och få skilt ut de tingene på en kanske lite mer effektiv måte. Vad är livets harde realiteter kontra det som är vanskliga psykiska problem som må behandlas professionellt face to face och genom ett långt strukturerat behandlingsupplägg. Så bra. Det jag hör er säga är att arbeta tillsammans och att samverka verkar vara liksom vägen framåt. Och inte bara samverkan mellan er olika organisationer utan även samverkan med målgruppen. Att möta barn och unga vuxna där de befinner sig. Göra som hälsosista i Norge. Var på Snapchat om målgruppen är på Snapchat. Då får ju vi kanske som inte riktigt hänger på Snapchat lära oss. Hur hanterar vi den median och den kanalen ut? För att mötas och verkligen kunna nå och göra skillnad. Och att utgå ifrån målgruppens behov. Det jag också tar med mig från Norge där med hälsosister, det är ju de här eldsjälarna, att hitta de här individerna som verkligen brinner för uppdraget. Och ni alla fyra är ju fantastiska exempel på liksom att vilja göra skillnad och arbeta med frågan. Så fortsätt med det, vill jag skicka med till er fyra, men också till er andra som lyssnar på det här samtalet. Det är inte alltid den enkla vägen framåt, men det går. Så var ihärdig. Men också där vi började att prata om ohälsa och även kanske hälsa. För det är olika sidor utav kanske samma mynt många gånger. Så jag hoppas att det här har varit givande, inte bara för mig utan även för er andra och ni som har varit med. Och med detta så säger vi tack och hej!